Hej och hjärtligt välkomna till alla ni som tittar där ute och lyssnar på detta. Hoppas ni är beredda idag för vi har en speciell gäst här, Helena Grenholm. Välkommen till dig. Det ska bli spännande att höra din berättelse här. Helena och jag blir ju bekanta genom en förening. Och jag tror att vi har samma liksom grundtänk kring hästar och sådär. Så Helena, berätta lite grann om dig, vad du gör idag, hur du kom dit så att säga. Vad jag gör idag? För det första så har jag ju ett eget litet bed and breakfast hemma där jag tar emot pilgrimsvandrare. Sommartid, maj till september. Men jag har också fyra hästar hemma på min gård och hästarna har varit en enormt stor del av mitt liv. Vissa perioder i mitt liv har hästarna varit mitt liv, men nu är de kanske mer en del av mitt liv för att jag har många andra bitar också. Hästarna har ju lärt mig otroligt mycket så att jag skulle säga att jag hade inte varit den jag är idag utan mina hästar. Och Nej, sen är det det är vad sa ju du? många som har det så. Ja. Ja, härligt. Men jag tror också att det handlar om det där att förstå de insikter och den visdom som hästarna kan ge oss och kunna ta emot den. Det är ju lite olika tror jag med det, hur öppen vi är för det. Ja, det är det verkligen. Människor är ju människor höll jag på att säga. Men vi har ju lätt för att bli stressade och tänka i en riktning. Hästarna lär oss ju jättemycket. Det gör de. Sen på frågan vad jag gör idag. Jag coachar. Jag håller också på med healing. Vilket många kan tycka är flummigt. Men för mig, alltså allting är ju frekvenser. Och det är ju bevisat enligt vetenskapen idag. Så det är egentligen inget konstigt. Så det är ju egentligen omformatering av energi. Tycker jag är ett ganska bra sätt att förklara det. Och det här är ju faktiskt hästarna suveräna på. Ja, det är de. Så det är ju inget konstigt det här. Det är faktiskt väldigt basic. Och många tänker väl inte på det heller riktigt grann, det här med energin och sådär. Men att man vet ju att om är man tillsammans med en häst och så blir man lugn och så vidare. Men vad det är som händer, det är ju få som tänker på det egentligen. Därför att vi kopplar på det andra sinnet, tror jag. Vi är så mycket vi människor i våra tankar och i vår intellektuella del. För vi har ett sådant samhälle som har utvecklats mot det intellektuella. Vi ska utbilda oss. Och ju mer högskolepoäng vi har, desto mer kunskaper besitter vi och desto större skillnad kan vi göra någonstans i det här samhället. Men hästarna visar oss ju på en helt annan del. Och alltså det finns ju, det är inte bara jag som kallar det för det, men det finns något som heter emotionell intelligens. Och det är ju det som hästarna är mästare på och det är det de verkligen visar oss. Och någonstans så har ju det gjort att de har överlevt som ras också, att kunna använda den emotionella intelligensen. Och vi människor har ju tappat mycket av det. Sen finns det ju vissa saker som händer i livet där vi återknyter till den emotionella intelligensen. En stor upplevelse i varje människas liv är till exempel när man får barn. Då blir man ju otroligt mycket mer emotionell. Så där får vi verkligen hjälp att återknyta till den kontakten inom oss själva. Men hästarna gör ju det här också hela tiden. Ja. Och därför kanske vi faktiskt släpper tankarna just där och då. Och vi är i det emotionella fältet tillsammans med hästen. Ja, det är ju som du säger att vi utbildar oss och vi har tankar och vi hela tiden ska vi vara effektiva och så vidare. Det är
Det är svårt att ta de där stunderna. Jag pratar med många människor kring detta att till exempel när folk känner att de kommer ifrån hästarna. Det blir ju mycket att de klandrar sig själv, men jag gör inte detta rätt och man måste ha hälarna ner när man rider och så vidare. Och så glömmer man just det här att vara ett med hästen, att bara vara en kompis och bara krama om den och liksom ha den där känslan som egentligen är den känslan som vi vill fram till när vi rider. Ja, och jag skulle nog vilja drista mig till att säga att våra hästar väntar på oss. Att vi faktiskt ska komma dit. Hästar är ju olika i sin personlighet. En del är ju mer tålmodig än andra. Men någonstans så finns det nog, som jag upplever det och som jag får till mig av mina hästar, den önskan att vara där. För där är vi också som mest autentisk. Och jag upplever den stora skillnaden mellan människor och hästar, att hästar är autentiska. De är sig själva. De kan liksom inte. De spelar inte spel. Vi människor gör ju det kanske för att vi har lärt oss det, för att vi får fördelar av det, eller att vi faktiskt gör det helt omedvetet för att det är en del av att växa upp som människa. Att det pågår spel på olika sätt där vi inte riktigt är oss själva, utan vi gör om oss lite för vi ska passa in. Hästarna får ju också lov att passa in i en flock, för annars skickas de ju iväg. Det är ju ganska tydligt. Om de beter sig på ett sätt som skadar flocken, liksom, ja, men då kan man skicka iväg dem och sen får de komma tillbaka och få en ny chans om de har förstått läxan. Hos oss människor funkar det faktiskt inte riktigt så. Där är det faktiskt de som kanske är bäst på att manipulera som vinner mest. Ja, Och så det är är det lite ju sorgligt faktiskt. faktiskt, när man tänker efter. Ja. Och då blir det individen hela tiden, så att vi människor lär oss ju ofta att det är individen som räknas, så att vi ska tänka på vår egen framgång, vi ska tänka på vad vi har för drömmar och mål och så där. Men att tänka individuellt är ju bra på ett sätt, men att tappa känslan för gemenskapen, det är ju faktiskt riktigt sorgligt och det skadar ju mer än det gör nytta. Och hästarnas överlevnad bygger ju på gruppen. Ja, precis. Att alla tar sin del av ansvaret i gruppen för att hela flocken ska överleva. Och sen finns det de som är svagare individer som inte kommer att klara sig. Men de starka, kraftfulla är de som man vill vara nära, för man vet att det är där man klarar sig bäst. Och har man då en stor flock som gör sitt jobb, att man har alla roller i en flock, då klarar man sig väldigt bra om man är inne mitt i den där flocken. Och det där har jag märkt med hästar som har väldigt mycket reaktiva mönster. Vad kallas det? Instinktsmönster. Att man reagerar på instinkt, ska jag säga. Jag tappar lite ordet där. För de hoppar ju gärna på en när de blir rädda. De kan ju meja ner en människa om de blir skiträdda, för att det handlar om överlevnad. Och det är ju det här mönstret att gå in i flocken, för där är det tryggast. En häst som har väldigt mycket självförtroende och som vet att den klarar av mycket yttre attacker eller så vidare, den gör inte så. Nej. Den går till attack istället. Mot det som är farligt, liksom. Eller så vänder den på klacken och bara springer, allt vad benen håller, liksom. Så att det finns så många olika varianter där. Men jag tycker också att i mitt möte med människor, det har coachingen som ligger mig väldigt varmt om hjärtat, för samtalet är så fantastiskt frigörande när man kan mötas autentiskt. Att man inte har de här maskerna, utan man kommer bakom det och verkligen är sig själv. Och i det mötet så kan det ske så otroligt stor transformation. Man måste inte ens prata om det här med healing och energier, utan den transformationen sker där i det här mötet ändå.
Använder du hästarna då till detta? Ja, både och. Jag började ju coacha utan hästar. Och det går ju bra liksom i alla medier egentligen. Det går ju bra att skriva bara om man vill skriva på Messenger eller i andra forum. För alla vill inte prata. Alla vill inte prata i Nej, telefon. nej. Eller över telefon så kan man också göra coaching eller så på plats, att man sitter liksom tillsammans. Men är man på plats då kan man ju också ta ner det här kraven som man kanske känner om man kommer i ett möte och coaching. Då kan man ju ofta känna så här, oj, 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 hur ska jag klara av det här nu? Och nu kanske det blir jobbigt det här. Eller så sätter man upp lite murar och försvar. Och då är det jättebra att gå ut till hästarna. För hästarna är ju som sagt de här naturliga, autentiska, vad heter det, coacherna som verkligen kan möta bakom barriärerna. Så där är ju hästarna fantastiska och sen har ju de sin visdom. De känner ju av oss människor och de känner ju av vilka vi är innan vi riktigt har fattat det själva. Så det här med att man inte ska visa att man är rädd för en häst eller man ska inte visa det ena med det andra. Nej, alltså hästarna känner ju det här ändå. Ja, absolut. Så länge vi skickar ut en frekvens så plockar ju hästen upp den frekvensen. Och så är det ju faktiskt med oss människor också, men ofta har ju vi stängt ner mycket av de här förmågorna eftersom vi blir mer i vårt mind och vi tänker mycket och vi har inte riktigt kanske utvecklat med åren den här, för det är ju det här som är den emotionella intelligensen som jag ser det, att vi verkligen kan känna av de här frekvenserna. För det är ju en känsla och att Ja. våga lita på den känslan. När vi har ett huvud som säger tvärt emot, nej men så kan det ju inte vara. Det är nog på ett helt annat sätt. Och så går vi på mindet för det är mer logiskt och det kan vi förklara. Medan det här med känslan som kommer upp, den kan vi ha svårt att förklara. Det bara är så att det känns på det här viset. Det känns inte bra för mig att vara i närheten av till exempel en speciell person. Men mindet säger att nej, men varför skulle jag känna så här? Det här är ju helt ologiskt för mig, så då negligerar jag det och så fortsätter jag ändå där. Med följden att faktiskt till slut så kan det skapa sjukdom. Och det där är ju någonting som jag upplever att hästarna i den mån de kan undviker direkt. Nu har ju hästarna domesticerats så vi bestämmer ju vi människor vilka andra hästar de ska vara med. Vilket gör att de faktiskt inte alltid kan välja. Och Nej. de har en begränsad yta att röra sig på. Vi kanske bestämmer vilken de ska ha på andra sidan gallret i boxen. Och då kan det ju bli stereotyper att de beter sig, de väver, de drar tänderna efter gallret eller de sparkar i väggar. Men det är ju också ett sätt att tala om att jag trivs inte med den här grannen så kan vi gärna flytta på den. Eller kan vi flytta på mig? Ja. Och ibland så går det ju inte, för i människans värld så är det ju begränsningar, så är det ju. Men att man ändå är medveten om det. Och jag har just nu i en flock hemma som är faktiskt svår att lösa. Jag har ett sto som inte riktigt trivs för att hon har haft svårigheter efter hon fick föl. Och då har jag en annan individ som är väldigt stark i sin energi och vad hon tycker och tänker om saker och ting. Hon är dominant och hon accepterar inte riktigt det här stoet nu. De har i perioder varit vänner, de har ju levt tillsammans i många år, men just nu så är det en svår situation. Så då får jag försöka hitta lösningar på det då. Ja, och det är ju, ja, så kan man ju säga liksom att människan har talet, att man kan prata om det. Där är inte riktigt något prata emellan. Det är antingen stick och brinn eller det är okej, du är här. Lite Precis. grann Det så är med inte så hästarna. mycket, det är inte så mycket knussel. Nej, verkligen inte. Och inga stora omskrivningar om vad jag tycker om dig eller inte. Liksom. Nej. Utan det är ganska direkt. Och det är ju faktiskt befriande på ett sätt, men det blir ju jobbigt om det är en individ som inte får vara med i flocken och som känner sig utstött. Och då hamnar ju faktiskt den i ett läge av hur ska jag överleva? Det handlar ju inte bara om att den inte kanske riktigt trivs, det handlar ju faktiskt om det grundläggande och det är ju överlevnad.
där hamnar ju vi människor också när vi blir utstött ur våra flockar. Ja, precis. Vi är ju inte så annorlunda egentligen mot hästarna, men att vi har ju andra verktyg kanske. Om vi blir utmobbade på en arbetsplats så kan man klaga till bossen eller någonting annat så att man liksom kan jobba sig tillbaka på det sättet. Men det har ju inte hästarna. Nej. Sen ser jag också att hästarna går igenom personlighetsutveckling, precis som vi människor, om vi får möjligheten. Och det jag har märkt på de hästar som har bott hos mig, det är att flocken med nya yngre individer är så otroligt viktig för att de äldre ska ta en ny roll. Och det där vart ju väldigt tydligt när jag har 4 egna uppfödningar och den äldsta är 15 nu. Och där hade jag ju bara mamman till henne och en äldre vallak. Och de vart ju som en familj, de vart ju väldigt sammansvetsade. Och då hade jag inga andra hästar runt omkring. Men hon som nu är 15, hon var ju väldigt länge omogen. Nu är ju hästar det på olika sätt ändå, för att de har olika förutsättningar redan från början. Så hon kanske var, hon var förmodligen en sån som mognar sent, en late bloomer kan man säga. Men sen hade vi många svårigheter som gjorde att relationen henne och mig emellan inte var så smidig. Hon utmanade mig väldigt mycket och jag var inte riktigt, jag var nog som jag ser det inte redo för den utmaningen helt enkelt. Nej. Men hon har ju pushat mig hela tiden. Men det var först när nästa föl kom, flera år senare, som hon verkligen steppade upp. Och tog ansvar på ett helt annat sätt. Sen när hennes mamma försvann, för jag hade ju kvar båda hästarna länge, och de var ju väldigt tajta. Men när hennes mamma försvann, jag tog bort henne då 2018. Då hände det en enorm transformation i den här hästen. Hon var ju 9 då, men hon var ju fortfarande omogen. Jag hade ju fortfarande svårigheter att kunna rida den hästen till exempel. Hon accepterade inte mig på ryggen. Men då hände någonting. För det första så var hon ju väldigt ledsen. Det märktes. Hon gick in i sig själv och var väldigt introvert. Stängde ner och det här yviga sättet som hon alltid har haft, det dämpades enormt. Så att jag tyckte det var riktigt sorgligt att se henne. Men sen växte hon när hon hade kommit igenom det. Då växte hon enormt och tog ju en helt annan roll. Och det är klart, hon var ju tvungen att ta över den rollen. Någon var ju tvungen att ta över rollen efter det här äldre stoet som försvann. Och det blev hon som gjorde det. Då hade jag ju också den här yngre individen då. Som är av en annan stam, en annan ras. Och det spelar ju, tror jag, också väldigt stor roll in i hur hästarna trivs med varandra. Oh ja. Så det är också en del i om man passar ihop eller inte. Men det var en fantastisk upplevelse att se den transformationen i en häst. Och förståelsen i mig hur mycket faktiskt hästar också utvecklas om de får möjligheten. Jag tänker, hästar i våran domesticerade värld, ibland har de ju inte ens en flock. Väldigt ofta har de ju inte det. De går ju ensamma i sin egen hage. De står i en box många timmar. Det är svårt för en sån häst att gå igenom en personlighetsutveckling. För det vi ger, det är ju bara en del. Vi människor, vi kan ge en del till hästarna, men den största delen är ju de andra hästarna. Och att tillhöra den här gruppen. Och när vi är trygga i en grupp, det gäller ju för oss människor också. Är vi trygga i våran grupp, våran familj eller vad det nu är vi tillhör för grupp, då sker ju en enorm utveckling. För det är då först vi kan börja lära oss saker. Det är då först som polletterna trillar ner, därför vi har den här harmonin i oss. Jag brukar jämföra det här också med skolan till exempel idag.
som kan vara ganska rörig. Mm. Hur svårt det blir för barn och ungdomar i en rörig miljö att faktiskt lära sig att ta till sig kunskap. Det handlar ju inte bara om ovilja, att man är skoltrött eller ja, jag orkar inte, jag vill inte lära mig mer, liksom, utan det är också miljön runt omkring, att är den otrygg, då är det ju fight or flight som slår på hela tiden och då kan man inte ta in lärdom. Nej. Det går inte. Och det här borde ju faktiskt vara ganska uppenbart i alla miljöer som handlar om lärande, kan jag tycka. Och där kan ju hästarna verkligen göra stor skillnad. För en harmonisk flock som kan ge det här lugnet och som kan ge den här tryggheten till exempel barn och unga som har svårigheter i skolan. Det kan ju öppna upp vägar för lärande som faktiskt är helt fantastiska. Och det finns ju bevis på det. De som jobbar med grön omsorg till exempel, som har elever som kommer vissa dagar i veckan för att vara på en gård i en trygg miljö, träffa djur, göra lite andra saker. Det öppnar ju upp helt andra delar av vår förmåga till lärande också. Ja, det kan jag tänka mig. Och ja, det är mycket som går runt i huvudet här när vi pratar om detta, för att jag har ju haft det nära inpå min yngsta son. Han hade svårt i skolan och det var en sån där jätterörig klass. Och just det här, han kunde inte koncentrera sig när allting var kaos runt omkring honom. Och det är inte så konstigt tycker jag. Det måste vara jättesvårt. Men det är ju uppdelat så att barnen måste vara i skolan och de måste vara där och de måste anpassa sig och så vidare. Och där har vi ju en stor skillnad från hästflocken. Att ja, de behöver inte att vara i den gruppen. De kan ju dela upp sig i grupper om de är en stor flock så att säga, hästar. Och det hör man ju om de här vilda hästarna också. De är en stor flock, men att de delar upp sig i smågrupper där de känner sig trygga och väl omhändertagna. Ja, det blir som familjer i den stora gruppen. Ja. Det blir olika familjer. Ja. Det har jag också förstått. Och det tyckte jag var intressant när jag fick höra det första gången. För det är det jag har sett med mina egna hästar. Mm. Och skapar en grupp som blir familj. Man känner, alltså, jag känner ju väldigt mycket. Så den här emotionella intelligensen är ändå någonting som står mig väldigt nära. Sen har jag också under åren haft svårt att lita på den. Att jag har fått lära om att verkligen våga lita på den här känslan som kommer upp. Utan att behöva förklara det med intellektet. Ja. För försvaret brukar komma sen av någon anledning. Men inte kanske mitt i har jag svaret, men jag behöver bara där och då lita på känslan. Ja. Då följer jag det och då blir det faktiskt bra. Men om jag inte följer det och går emot det, för att intellektet säger något annat, då brukar det oftast inte bli så bra i slutändan. Nej. Då tar jag ett beslut som inte riktigt blir bra. Och då kan jag säga det här, ja, det där var inte så genomtänkt, men jag tycker att det var inte genomkänt. Nej, men sant, sant. Så att Och man vill ju inte, alltså det blir lite så här människan, man trycker ner på de där känslorna för att ja men det är lite woho det här och ta in de känslorna utan vi, precis som du säger, genomtänkt att man ska tänka före man handlar. Men många glömmer den där magkänslan eller vad man kallar det Och som ska vara där. den är jätteviktig i mötet med hästarna ju. Det är ju viktigt i alla möten, men den här hästen då som är 15 idag, hon har ju varit min stora, stora läromästare. Jag har ju haft flera hästar som har inte varit helt enkla alltid i alla situationer, och så är det ju. Det är ju, alla hästar är olika, precis som vi människor. Men det här har ju varit den absolut största utmaningen, och då var min egen uppfödning och jag tänkte att nu blir det bra. Nu vet jag allt hon har varit med om. Ja, men det blir inte alltid som man tror. Nej. Så att jag har fått tag i hjälp av människor som är kunniga på svåra hästar.
Det har ändå varit svårt, för det är ändå jag och hon som ska ta oss igenom det här. Jag Ja. kan inte bara släppa så här, ja men nu har jag hjälp, så nu kan du ta hand om det här och så kan du forma min häst så jag kan använda henne sen. Liksom. Det funkar inte så. Nej. Det är jag som behöver formas. Ja. Och det är det hästen har talat om för mig. Ja. Hela tiden. Jag lyssnar på dig när du är autentisk. Ja. Jag lyssnar på dig när du visar att du har styrkan att ta hand om våran flock. Om inte du visar det, då lyssnar inte jag på dig. Nej. Jag klarar av det här mycket bättre än vad du kan. Lite grann där har vi hamnat, gång efter annan, gång efter annan. Och det har varit sjukt frustrerande. Och jag har gråtit, jag har slitit mitt hår, jag har legat sömnlös. Jag har varit livrädd ibland i närvaron med den här hästen. Ja. Det finns människor som har sagt, men ska du inte skaffa en annan häst så du får ha lite roligt? Och tanken slog mig mer än en gång. Det kan jag säga. Hon var nära att bli borttagen på grund av att det var för svårt helt enkelt och det var farligt. Men någonstans så fanns det den här gnistan att fortsätta. Och jag har börjat om. Jag vet inte hur många gånger jag har börjat om. För det visade sig också att hon var väldigt känslig för förändringar i flocken. Kom det in en ny häst, då ändrade hon sitt beteende ganska radikalt. Ibland till det bättre, men ibland till det mycket sämre. Och jag kunde inte alltid läsa av vad det var som hände. För det skedde inte alltid på en gång. Nej. Men när den hästen lämnade, då var det som att proppen drogs ur och bara nu kan hon landa och bara vara sig själv igen. Så hon påverkades jättemycket av de här emotionella frekvenserna från andra flockmedlemmar och det var som att hon kunde inte styra det. Nej. Och jag tror inte heller att hon alltid kunde förstå varför hon reagerade som hon gjorde. Så det blev en jättesvår situation ibland. Så jag fick börja om där och då, när hon äntligen landade. Så då fick jag börja om, grundläggande, basic. Alltså hästen var ju vuxen. Bara att leda henne från hagen över en väg förbi en fårhage in i stallet, det var en jätteutmaning. För hon reste sig på bakbenen, hon hade tränat in ett beteende, för det är också en smart häst det här. Där hon reser sig på bakbenen, hon tar vänster framhov runt repet som jag då har i handen till grimman. Och när hon har fångat repet, då vänder hon blixtsnabbt på bakfötterna och så bara sticker hon. Hon vet att jag har inte en suck. Hon vet precis. Så det var en utmaning. Alltså, hon utmanade mig och överlistade mig. Jag tänkte så här, men alltså, jag vet inte vad jag ska göra. Nej. Jag är en liten människa på då 55 kilo liksom, och hon vägde ju 550 kilo. Och kvick, smart. Hon tyckte jag var som en snigel. För hon var ju blixtsnabb i sina beslut och blixtsnabb i sitt agerande. Och hon blev också kraftfull. Gudskelov är hon ingen gigantisk häst. Hon är 1,55 typ någonstans. Men det blir ju farligt till slut. Så att jag lärde mig verkligen att läsa av hennes signaler så otroligt fint. För att när jag på något sätt pushade henne över hennes gräns kom ju de här reaktionerna. För det var ju att jag kunde ju inte läsa in henne. Och hennes reaktionsmönster var liksom från, om man säger på en intensitet, från 1 till 10, pang. Det var inte så att det stegrades från 1 till 2 till 3 och Nej. så att jag som snigel hängde med. Utan det var instant transformation kan man säga. Och där fick jag verkligen lära mig då att se de här små, små, små fina signalerna. Och framförallt känna den emotionella frekvensen från henne som hon sände ut. För den hann jag med att känna. Men jag var ju tvungen att lära mig att lita på den. Och när en häst blir osäker så kan man ju ofta se det. Ögonen, rynkan ovanför ögonen. Den här hästen, hon ville beta frenetiskt.
För det var ett sätt för henne själv att lugna sig själv när hon var rädd och kände sig osäker. Och det vet vi ju, att hästar som tuggar, de blir lugnare. Så det hittade hon själv. Så det är ju också fantastiskt intelligent av en häst att faktiskt hitta sina egna sätt för att lösa problem. Men jag var ju tvungen att acceptera och se och förstå. Och när den polletten verkligen trillade ner hos mig, då kunde jag ju hinna med att läsa av henne. Och jag backade så fort jag märkte att hon alltså kände minsta lilla stress eller oro. Då backade jag och så var jag väldigt noga med att ta bort min press ifrån henne. Jag tittade inte ens på henne. Nej. För bara det är en press för en stressad häst. Så är det för oss människor också. Ja. Och vad gjorde jag mer? Jo, sen bara väntade jag ut henne. Och när hon kände att jag backade, jag ville inte någonting mer från henne. Utan jag bara backade, jag bara var i nu, liksom i stunden. Då fick hon tid att landa med de här emotionella frekvenserna som byggdes upp i henne. Oavsett vad det var. Hon tyckte ju får var läskiga till exempel. Det var fruktansvärt läskigt. För när de rör sig så kommer de som en homogen flock så här. Det är ett jättestort monster i hennes värld. Uppenbarligen. Och då fick hon möjlighet att landa och smälta intrycken. Och då väntade jag tills hon var redo. Och då kunde jag känna när hon var redo. För det var som att en energi släppte lite, lite energi. Och då kunde jag liksom prata med henne, klappa med henne och sa, men nu kan vi gå vidare liksom. Men jag tvingade henne aldrig, utan jag fick be henne följa mig. Och då gjorde hon det, tills nästa sån här grej började trigga i henne. Samma sak igen. Alltså tålamod har jag verkligen fått öva. Ja, men det var. Otroligt mycket tålamod. Jag tyckte att jag var en tålmodig människa innan den här hästen, men där har jag verkligen fått öva ännu mer tålamod. Men framför allt den emotionella, som jag vill kalla intelligensen, har jag fått öva enormt mycket. Och det är så roligt du säger det här, just att du tog dig an din egen häst. För att jag råkar ju ut för många som tycker, ja men det blir för mycket jobb för mig, och de lämnar bort hästen och då ska de tämja den och så kommer hästen tillbaka och du har inte själv varit med i processen och du vet inte hur du ska behandla hästen. Det går ju inte många dagar förrän att du är på samma ställe igen när hästen har kommit hem och man är i den situationen. Alltså jag kan ju ärligt erkänna att jag önskade då att jag kunde göra så. För det hade ju varit en lätt lösning. Det hade ju varit enkelt, för då hade jag sluppit undan mitt ansvar. Då hade jag sluppit undan att utvecklas, för det är ju skitjobbigt att kliva utanför sin egen komfortzon. Och då hade ju inte jag behövt göra det. Nej. Idag är jag ju såklart otroligt tacksam att vi har tagit oss igenom, men det har ju varit en väldigt lång resa och det har varit farligt många gånger. Verkligen, inte bara för mig, det var farligt för hästen också. Så att det där är ju, det är ju en avvägning. Hur mycket man tycker att det är värt att fortsätta. Så jag säger ju inte att alla ska fortsätta att göra den här resan om det blir farligt. Alltså det gör jag inte. För det är ju väldigt viktigt också att förstå att det är stora kraftfulla djur och att det kan hända riktigt farliga saker. Så att, det är inte det jag säger, men om man kan ta hjälp på det viset som hjälper både mig och hästen framåt, men att jag ändå själv tar stegen, för ingen annan kan ju gå den här vägen åt mig. Nej, precis. Om jag lyckas med det, ja men då finns det ju hopp, då finns det ju en möjlighet att faktiskt växa både som människa och häst och som man säger ekipage, men det känns ju mer som när man rider, men samspelet då mellan människan och hästen. Och det som är när man har haft en sån här häst, då finns det ju inga andra hästar som är svåra, om man säger så. Har man gått igenom en sån här pers med en häst, jag vet det själv, att man har tagit sig igenom det, man har lärt sig så mycket, ja men då kan du läsa nästa häst när du får en Ja, sån. det är det. Sen är alla hästar olika där också, och det tycker jag är så himla viktigt. För det är också en lärdom för mig i den här resan som häst,
ägare. Jag tycker egentligen inte om att säga ägare, men det är ju så det ser ut. Jag tycker att det är så viktigt som det här samspelet mellan människa och häst. Det är ju det som är A och O för mig. För att hästarna måste ju också ha möjlighet att tycka till om saker och ting. De måste ju också ha möjlighet att välja. Men det finns en annan del där jag tycker att det går för långt, där man låter hästarna bestämma allting. Oh Och ja. det är inte samspel mellan människa och häst. Nej. Då är det människan som gör allt som hästen vill. För att man tycker att man ska inte, ja men hästen har ju inte valt att leva hos mig till exempel. Och vem är jag då att försöka bestämma eller göra om hästen? Fast det är inte det som jag ser. Hästarna, de är ju också här för att hjälpa oss. Och om vi släpper det till att hästarna bara ska göra det de vill och så jag betalar allting och jag slänger in hö och jag mockar och jag gör allt jobbet men jag ska inte få någonting tillbaka av hästen. Ja, men då missar jag ju också utvecklingen till lärande och utveckling. Och det är ju precis som med barn också, att lär du inte hästen de här ordinarie sakerna som att kunna leda och så vidare, då har du ju en farlig häst för den gör som den vill och då blir det ju i slutändan att det blir inte så bra för hästen om du har en sån som inte kan hanteras. Nej, det blir ju verkligen inte bra. Jag har fått höra det av tränare att det är tur att Tequila har dig som ägare. Hon hade förmodligen inte levt. Nej, Hon hade precis. hamnat hos så många andra. Sen finns det andra som jag som också har gjort den här resan. Ja. Men jag har hört av flera att de vill inte göra om den. Har Nej. man gjort den en gång så är det som att man vill inte göra om den resan. Men man har ju skaffat sig en massa kunskap på vägen. Så att det blir ju ändå inte att man gör om samma resa. För jag är ju inte samma nu som jag var då. Nej, precis, och det är det jag menar, att det blir ju enklare nästa gång du stöter på sådana problem. Jo, men så är det ju. Och det blir. Jag hade en jättebra tränare. Som jag tycker är fantastiskt duktig. Nu vet inte jag om man ska göra reklam i sådana här poddar, jag behöver inte säga hennes namn. Men hon var jätteduktig och är fortfarande fantastisk med hästar. Och hon som jag hamnade ju i det läget att det hände saker med hennes häst som gjorde att det blev ohållbart och svårt. Och hon fick söka ny kunskap och det vart en aha-upplevelse för henne. Men hon brukar kalla det att man behöver fler pilar i sitt koger, liksom. Och man säger att ju mer kunskap man får, ju mer man lär sig, desto fler pilar har man i sin koger när man behöver liksom skjuta på målet. Ja. Tycker jag är så himla bra. Ja. Saknar man kunskapen, man saknar erfarenheten, man saknar pilar i kogret och så händer det saker, man vet inte vad man ska göra. Nej. Då står man där ganska hjälplös och handfallen och man kan inte göra så mycket. Nej. Och då får man ju acceptera det också. Att jag har inte kunskapen just nu, jag har inte erfarenheten just nu och jag har inte möjligheten att känna in vad som händer. Jag får släppa det här för jag vet inte vad jag ska göra. Då får man ju försöka söka den erfarenheten, kunskapen eller Av andra, vidgången ja. på något sätt. Absolut. Och det har jag ju gjort. Sen ibland har det blivit bra, ibland har det blivit mindre bra. Ja. Och det är också en lärdom. Ja, och man måste ju skaffa sig lärdomen på något sätt. Antingen man gör det av erfarenhet eller av andra människor med erfarenhet. Ja, och vissa har ju en helt annan typ av erfarenhet och faktiskt inte har mött en sån här typ av häst trots att de håller på med hästar i hela sitt liv. Ja. Vilket gör att vi pratar inte samma språk. Vi Nej. förstår inte varandra. Nej. Och det blir svårt att ta hjälp av en person som befinner sig där för de har ju inte heller tillräckligt med pilar i sitt koge. Nej. Och där är ju svårigheten att veta det. Ja, precis. Och där är vi människor ju så snabba till att tala om, ja men jag har erfarenhet och jag vet så mycket och du ska bara göra så och så. Bara titta på Facebook hur många som har en mening om man sätter ut en sak och så kommer det 20 olika meningar om hur man ska hantera ämnet. Ja, nej men det finns ju otroligt mycket kunskap att söka i sociala medier, på internet och så, men det är ju fortfarande
ganska oklart om vart den kunskapen kommer ifrån och om det är självupplevt eller om det är någonting man har läst i en bok eller tittat på en film eller alltså det finns ju så mycket sätt vi kan lära oss på. Men det jag kallar för visdom, det är ju sånt som vi faktiskt har gått igenom själva och tagit oss ut på andra sidan. Det är då vi bygger visdom. Kunskaper kan vi få på många sätt. Vi kan gå utbildningar, vi kan läsa böcker, vi kan titta på filmer, vi kan titta på när andra gör saker och hanterar, i det här fallet då hästar. Vi kan titta på när ett proffs använder klickerträning till exempel, för de har en otrolig tajming. De vet precis, för tajming är ju A och O. Hästarna tycker att vi är sniglar. De har ju tappat tråden om vi väntar för länge med våran feedback. Och då är det ju svårt, liksom. Men en otroligt skicklig hästmänniska som verkligen har den här tajmingen, då kan man ju sitta där. Alltså, vad var det för problem med den där hästen? För det syns inte. Nej. Det har jag varit med om och det är helt magiskt att se det. Men då finns det också människor som kan sitta så här, ja, det där var väl inte så svårt. Nej. Nej, det kanske det inte var när man kan det. Men Nej. det är ju alltid svårt när man inte kan det. Det är som att dansa balett. Det ska se lätt ut. Det ska se ut som att man bara gör det. Men det vet vi alla att det är inte bara. Och det är inte så bara med hästarna heller. Nej, det är det verkligen inte. Det är ju väldigt mycket debatt och diskussion nu om det här med tvång på hästar och dressyren är ju ganska mycket ute i rampljuset. Och jag personligen har ju väldigt svårt med när man tar till, vad ska man säga? Man stoppar munnen full med skarpa bett, man tvingar hästen till en form. Alltså det, för mig, det gör ont i hjärtat när jag ser sånt. Oavsett anledning. Men för den skull så kan jag ju inte låta hästen köra över mig. Och vart går gränsen? Vad är tvång? Och vad är faktiskt att jag måste sätta gränser? Det tycker jag är jätteviktigt att diskutera i det här sammanhanget. För hästen väger 10 gånger mer än vad jag gör. Den är förmodligen 100 gånger kvickare än vad jag är. Och den är reaktiv av en anledning, för att den har instinkter för överlevnad. Det är inte för inte som vissa kallar hästen för världens farligaste djur, ortopeder Nej. till exempel. Det har jag varit med om när jag kommit in och blivit trampad någonstans eller fått sy i huvudet eller ja, trampat foten eller så där. Så bara, jaha, ja, jag läser här att du har varit i kontakt med världens farligaste djur, säger ortopeden. Ja. Nej, nu förstår jag inte vad du menar. Nej. Men alltså, hästar är ju reaktiva, de är ju väldigt explosiva, de är ju, det är ju därför vi älskar dem också, för de är så kraftfulla. Ja. I alla fall jag. Men jag kan också bli rädd för den kraften ibland. Fortfarande, trots att jag håller på med hästar större delen av mitt liv. På Ja. olika sätt. Och jag har lärt mig jättemycket. Så kan jag fortfarande känna det här att det är en skräckblandad förtjusning i vissa delar när man håller Ja. på med hästar. Fortfarande. Och det är ju inte fel, för det är ju en överlevnadsdrift så att säga. Att vi måste ju kunna känna rädslan också så vi vet när vi ska backa och nu det här blir farligt, nu ska vi Exakt. ta det lite lugnt. För annars så gör vi ju också de här dumdristiga valen. Där vi utsätter faktiskt inte bara oss själva utan också hästen för Ja. farliga situationer. Och där är också, då kommer vi till det här med att ta hand om min flock. Som jag då fick lära mig. Jag var med den här hästen som 3-åring första gången. På en kurs i Parelli Natural Horsemanship. Och det var en tränare från Kalifornien som kom hit. Och han var otroligt lugn och fin. Fantastisk med både människor och hästar. Han hade så mycket kunskap. Han jobbar själv mycket med frihetsdressyr. Med flera hästar runt sig som bara dansar liksom. Det var en fantastisk upplevelse att vara där, men han pratade just, det är egentligen bara två saker som på riktigt fastnade i mig, för jag hade väl fullt upp med att hantera att jag var där med min vilda Matilda-häst och bara klara av alla andra hästar och miljön och allting.
Men de två sakerna som fastnade var: ta hand om din flock. Ja, och det kan man ju förstå, att jag som människa, när jag tar med min häst i olika situationer, då är det mitt ansvar att ta hand om flocken, för annars gör hästen det på hästars vis. Och det vill vi inte alltid, för det kan bli ganska besvärligt. Men vad betyder det egentligen? Vad är det egentligen att ta hand om sin flock i alla situationer? Det var ju nästa del. Och det har tagit flera år för mig att verkligen få den polletten att trilla ner. Och där är det ju hästarna som har lärt mig gång efter annan. Och det har hänt saker där jag har insett efteråt att jaha, nu tog inte jag hand om våran flock här. Då tog hästen över och gjorde det jobbet åt oss. Och då gör hon det på hästars vis. Hon tänker inte som människa. Hon tänker som häst. Och agerar som häst. Och känner som häst. Och därav också den här att när vi gör fel så lär vi också oss saker. Och att våga faktiskt gå utanför komfortzonen, och ibland blir det tokigt. Då lär vi oss som mest. Och växer som mest. Om vi klarar av att ta till oss den lärdomen. Och omvandla den till visdom. Och ta med oss det framåt. Det är inte alltid vi klarar det. Det har inte jag heller alltid gjort. För jag är människa liksom. Jag har mina fel och brister. Och det är jag medveten om. Precis som hästarna är medvetna om att jag har mina fel och brister. Men det som verkligen fick polletten att trilla ner, det var när jag flyttade dit där jag bor nu. Jag bor nära en väg, och periodvis är det ganska mycket trafik efter den vägen. Jag måste ut på vägen, framförallt vintertid, om jag ska hitta andra lugnare delar där jag kan vara med mina hästar, rida, gå eller vad jag nu gör. Jag gick mycket med den hästen, för det var ju den vevan, jag kunde inte rida hästen då. Hon var 7 år då, jag kunde inte rida hästen, det gick inte. Jag promenerade mycket med henne, men nu var vi helt plötsligt i en ny miljö, då fick jag ju börja om igen. Och trafik som hon hade haft väldigt svårt för. Det hade blivit bättre där jag bodde innan med hästarna, men det var fortfarande svårigheter. Och här körde de ganska fort. Jag tänkte, hur ska jag göra här då? För det här handlar ju inte bara om mig och hästen, det handlar ju om medtrafikanter också. Det får inte bli farligt liksom. Nej. Då tog jag ansvaret och jag gick ut i vägen. Alltså det är en lång raksträcka som man ser väldigt väl. Det är inte så att jag är bakom ett krön eller en kurva, för då hade det ju varit fullkomligt livsfarligt. Det skulle jag inte rekommendera. Men jag gick ut i vägen så, och bara stoppade bilarna. Och så pekade jag på hästen och så bad jag dem verkligen så här bestämt, sakta ner, tills jag kände mig trygg med den farten de kom med. Det som hände med hästen var helt magiskt. För när hon verkligen såg att jag tog ansvaret för det hon var rädd för, då sänkte hon huvudet. Hon placerade sig bakom mig. Alltså vid min svanskota, kan man säga. Där hade hon sin panna. Och jag kände direkt hur hästen bara: nu, jag litar på dig. Jag följer dig. Alltså tårarna kommer nästan på mig nu när jag säger det, för det här var så magiskt ögonblick. Och det här har ju ingen instruktör i världen kunnat, de har inte kunnat visa mig det här. Och det var där och då jag förstod innebörden av vikten att ta hand om min flock. För då behöver inte hästen göra det. Det här var Nej. stort. Och de här momenten så att säga är så svårt att fånga när man är på en undervisning. Precis som du säger, man har mycket att göra med att ta hand om hästen och se de andra och vart är jag och så vidare. Att få just den här situationen och kunna visa hästen direkt, ja men jag tar hand om detta. Här kunde du visa hästen bildligen vad det rörde sig om. För jag fick ett sånt direkt svar Ja, på. precis. Och det är det som är så magiskt med hästarna. Egentligen så ger de oss direkta svar hela tiden. Allt vi gör med hästen är ju egentligen samspel och en form av träning tillsammans som par, eller vad man ska säga. Och vi får hela tiden svar på allting vi gör, känner, tänker.
Men vi är inte alltid mottagliga eller receptiva. Och framförallt så kanske vi inte kan omvandla det till en visdom och förstå vad var det som hände egentligen. Nej. Och det har inte jag kunnat gjort heller i alla situationer. Jag kan fortfarande inte göra det i alla situationer. Men det är många delar som faller på plats när en sån här sak händer. Verkligen. Så det var väldigt stort. Och jag är så tacksam över den upplevelsen. Och att faktiskt våga fortsätta framåt. Att inte begränsa oss. För det är också ett sätt som jag gjorde i början. När jag inte kunde hantera de här reaktionerna med hästen. Liksom. Ja, men då får jag väl jobba hästen i hagen då. Jag leker i hagen. Där är hon trygg, där är jag trygg. Och det var ju kul. Och det hände ju saker. Men till slut måste man ju gå utanför den här komfortzonen för att utvecklas vidare. Eller så väljer man att stanna kvar där och så blir det inte mer än så. Nej. Och då kommer den där tanken, ja, om jag tar hästen ut, vad ska andra tänka? Ja, absolut. Och Oj, oj, det, oj. ja, visst. Det har jag mött mycket kan jag säga. Ja. Oh, Jesus. Och det är väldigt, väldigt svårt att liksom ta in det och tycka att nej, men jag skiter i vad andra säger, för det gör man ju inte. Det hamnar ju någonstans och kör runt. Så är det. Och jag som är väldigt sensitiv, för det ska jag säga, jag är väldigt sensitiv för stämningar, energier. Jag kan kliva in i ett rum och känna energin. Jag kan inte sätta fingret på liksom vad det är alltid som gör det, men jag känner ju direkt, det är som att gå in i en vägg ibland. Och känner man då den här emotionella frekvenserna, vad människor tycker, tänker, och fast de kanske inte alltid säger det, det är också jobbigt att möta. Men jag har ju valt ett hästliv där jag inte har hästen i kollektivstall till exempel. För jag vet att det medför svårigheter när man har en häst som inte riktigt är så lätt att hantera. Och det handlar inte bara om mig, det handlar om hästen. För där måste jag också ta ansvar om för flocken, för det måste bli bra för hästen. Annars har ju jag tappat hennes tillit och förtroende. Och det är ju det vi bygger i samspelet mellan människa och häst. Det handlar ju verkligen om att bygga tillit och förtroende. Och det är ju ingen skillnad i relationer mellan människor, det är ju samma sak. Om vi hela tiden brister i tillit eller brister i förtroende eller vi till och med hugger någon i ryggen, alltså det funkar ju inte. Då kan vi inte bygga en relation, då finns ju inget samspel. Nej. Och det, jag kan tänka mig att det kan vara svårt i ett inackorderingsstall just nu du pratar om det, att ja, men då är det kanske fyra, fem olika som släpper ut och släpper in och hästen vet inte riktigt. Ja, människor är ju också olika. Vem av dem ska jag lita på och vem ska jag inte lita på? Exakt. Och hästen bygger ju en relation till varje en av oss. Ja. Det är inte så att hästen är en homogen del som är lika jämnt. Nej. Och hästen har ju sina humörsvängningar. Och allt som är förändring påverkar ju en häst. För det är ju deras sätt att överleva från grunden. Om man ställer vattenhinken på fel ställe i en box, då kan ju många hästar bli... Ja, precis. Ja. Nu är det något som inte stämmer. Ja. Alltså, när vi förstår det, hur känsliga hästarna faktiskt är för sådana saker, då är det ju jätteviktigt att vi ger dem en miljö där de kan känna sig lugna, trygga och harmoniska. Och är det så att vi måste göra förändringar, då behöver ju vi som människa ta ansvar för att det blir så bra som möjligt ändå för hästen. Vi kan ju inte lägga hela ansvaret på hästen att hantera situationen, för det blir ju ohållbart. Ja. Och då blir ju vissa hästar som är väldigt reaktiva och instinktsstyrda, de går ju bananas. Och så tycker vi kanske att hästen är dum, men det är ju Ja, inte så. den är dum. Vad håller den på med? Det är ju inte Ja. så. Och när vi vet också att hästarna har liksom separerade hjärnhalvor och att de ser ena gången med vänster öga, vänster hjärnhalva tar de in det, och andra gången med höger öga och tar in det med höger hjärnhalva, då förstår vi också att när vi rider åt ena hållet förbi en brevlåda, då undersöker den med den sidan. Men när vi går tillbaks, då måste den undersöka exakt samma brevlåda med den andra sidan. För det handlar ju inte om att hästen är dum. Nej. Den har ett annat förhållningssätt till att ta in information.
Och det tycker jag är jätteviktigt och det är sånt jag har fått lära mig på den här resan. Det kunde ju inte jag de här delarna innan jag fick liksom förmånen, ser jag det nu, att möta den här hästen. Idag kan jag se det som en stor, enorm gåva. Och sen är det också det att vi många gånger som människa vill bestämma, om nu vi tar den där postlådan, ja men herregud, den har du sett 10 gånger, kom igen nu och gå vidare. Istället för att ge hästen lösa tyglar, varsågod, Ja, kolla den innan vi går så att den liksom kommer ner igen. och att den får göra det på sitt eget initiativ. För många gånger kanske man, ja men kom nu då, nu går vi och tittar på den här och så är det inte så farligt. Och så får den inte tiden att landa i det själv. Där har jag också haft en häst som var helt fantastisk, lärorik, och det var ju motsatsen mot den här hästen. Det var en islandshäst som kom till oss. Ja, det kanske var lite impulsivt kanske, men vi tyckte om den där hästen. Vi köpte den och han var jättelugn och fin och sådär. Man hade väl sina idéer ibland. Han kunde sticka ibland, men jag tänkte ja, men det går väl säkert att hantera. Vilket visade sig att det var jättesvårt. För den här hästen, han var inte lugn. Bara på utsidan. Man var tvungen att öva upp ännu finare sensitivitet för att klara av att läsa den hästen. Och det var en utmaning, för han var introvert, så han visade ingenting på utsidan. En häst som stegrar och har sig eller blir liksom lite frustrerad eller allt det här, den har ju nerverna på utsidan, om man säger. Den kan du ju se och läsa av, men en häst där allting går inåt, du ser ingenting. Och helt plötsligt så kommer en reaktion och du fattar ingenting. Var kom det där ifrån? Och jag personligen har hört flera berättelser där hästar blir klassade som livsfarliga, och att det jag upplever från hästen är att det är den här typen av häst som är så introvert. Därför att de bygger upp en stress på insidan som vi sniglar till människor inte har förmågan att uppfatta. Och så tror vi att hästen är lugn, den går med på saker, och helt plötsligt bara kommer explosionen från ingenstans. Och så står vi där, åh gud, vad hände? Han som var så snäll. Exakt. Och så fattar vi inte att vi har pushat den över gränsen flera gånger innan vi hamnade. Men vi har inte märkt det. Så den hästen lärde mig också otroligt, otroligt mycket, för han stängde ju av för att överleva. Och det var ju det som vi uppfattade som att han var lugn. Och när han började öppna upp mer och mer, då fick vi ju se andra sidor av honom. Och det blev farligt. För han stack i skogen och urskilde inte om det kom en vägbom liksom framför. Och han var liten, han var 1,35, 1,36 kanske. Men han var snabb som en Ferrari. Alltså den hästens explosivitet var någonting alldeles extra. Så vi fick ju börja om där också. Det var jag och min dotter då, så det var inte så kul för henne. Hon var vuxen i och för sig då, men ändå, det var en svår häst. Så det vart ju en svår resa, men där fick jag verkligen lära mig då att vänta. På riktigt. Då var vi faktiskt i ett kollektivstall under ett år, där då den här fantastiskt duktiga tränaren som pratade om pilar i kogret, hon hyrde det här stallet och sen handplockade hon människor som ville lära sig av henne. Och vi tillsammans fick också en noggrann, vad ska man säga, genomgång av varje hästs behov utifrån hur hon kunde läsa av hästen och ägaren också såklart. Och hur exakt vi skulle hantera just den här hästen för att undvika att vi skulle, ja, men ställa till problem helt enkelt, och för att ta hand om hästens bästa. Det var jättebra. Det var en jättebra period i mitt liv och hästarnas liv. Och den här lilla islandshästen hamnade där också till slut, för du visste inte vart vi skulle göra av honom. Han fick en liten shettiskompis som han tyckte om, så där fick han ju sin lilla trygghet. De tyckte om varandra.
Så då kunde han ju börja slappna av. Det var ingen som begärde en massa saker av honom mer än att leda honom in och ut, ge honom mat. Och sen började han öppna upp. Det var som att en dag, helt plötsligt, det var fler som såg det. Då började han se sig omkring. Oj! Oj, liksom. Det fanns en värld utanför det här lilla skyddet som han hade gått med hur länge som helst. Och det var magiskt att se och upptäcka. Men där blev han ju också mer reaktiv på saker som man inte hade varit reaktiv på innan i det här skyddet som han gick i. Så då var ju det en utmaning att hinna läsa av det och vara medveten. Och jag Men glömmer det är aldrig. ändå lite lättare när de visar att Ja, där är någonting. det är det. Men jag glömmer aldrig när vi skulle gå in i ridhuset. Då var vi tvungna att gå ut, runt och så ner genom ett annat stall och så in i ridhuset. Jag tror vi gick den vägen då för att det var så isigt och halt den andra vägen. Så det var ju många moment som han skulle hantera. Och det ska vi säga, den här hästen, han var expert på att knycka till och bara dra. Minsta lilla jag hade motstånd i grimskaftet, då kände han sig fastlåst och då bara ryckte han och så gick han. Så jag fick ju träna upp min förmåga då att släppa istället. Jag hade ett långt rep istället för de här korta grimskaften. Och jag jobbade alltid med repgrimma då. Men då fick jag träna upp min reflex. Så fort jag kände att han kände sig trängd, istället för det som vi människor gör, att hålla fast, öppna och bara låta linan löpa. För då kände han att han inte satt fast och efter en stund så stannade han och tittade och så det var inte så farligt. Då kunde jag be honom att komma in. Så det var ju en utmaning varje de här stegen att han inte skulle bara sticka iväg. Precis. Och så står vi i öppningen till ridhuset och han bara fryser nästan så här. Då höll de på och lekte där inne med lite bollar och det var presenning och det var lite hinderbanor så här. Och han stod så här. Fastfrusen, några liksom typ 10 cm högre än vad han brukar vara. Och han bara stod där. Och jag kände, ja men jag väntar. Jag kan inget göra. Pushar jag honom nu, då kommer explosionen. Jag stod där, jag tog bort min energi från honom, liksom vände och bara tjo, tjo, och tänkte på något annat och bara tog bort min fokus helt och hållet. Ibland kan man börja sjunga till exempel för att ta bort fokus eller tänka på vad ska jag laga till middag idag eller helt och hållet bara släppa honom. Efter 10 minuter, Det är lång tid att stå där. då kommer releasen. Och då kan du tänka dig om andra hade velat komma in i ridhuset och vi stod där mitt i öppningen, det hade ju inte blivit bra. Nu blev det inte så, utan vi fick den här tiden. Så 10 minuter tog det. Då tog han ihop. Och så gick han in själv. Och sen gick han fram det första han gjorde och började nosa på presenningen och skrapa på presenningen. Och sen hade vi en jättefin stund där inne. Men tänk dig vad som hade hänt om jag inte hade väntat i 10 minuter. Du hade aldrig fått in han igen. Förmodligen Nej, inte. nej. Och det här med att ibland tycker hästarna att vi sniglar och ibland tycker de att vi bara manglar på som en bulldozer. Och när ska vi förstå vad som är vad och när behöver vi vänta och när behöver vi faktiskt vara snabba i våra reaktionsmönster? Det är ju en otroligt svår del att lära sig faktiskt. Precis, och just du pratar om det här med energi. För att även om vi släpper hästen och säger ja men varsågod, så har vi ändå den här energin, kom igen nu, Ja, att exakt. man pressar dem. Så väldigt bra tips det där att man liksom tar väck fokus och låter hästen själv utforska. Sen är det klart att även om jag vänder mig ifrån så måste jag ju ha en viss känsla och upplevelse, för jag kan ju inte helt släppa att hästen finns där. Men jag ändå tar bort hela mitt fokus, jag tänker på något helt annat, jag börjar få mina känslor att balanseras genom att ta bort fokus från hela situationen. Istället för ofta tror jag, det har jag gjort många gånger, att jag har gått in i den här situationen med mitt fokus, mina känslor och byggt upp mina känslor i det, vilket gör att jag bygger ju på det som händer i hästen istället för att hjälpa den faktiskt att ta ner det som händer. Och det är ju det som är en otrolig träning i ens egen, vad man kallar det för. Men egentligen handlar det om att jag faktiskt måste ta kontroll över vad jag känner och vad jag tänker.
att jag skapar balansen i mig själv, för då först kan jag faktiskt börja hjälpa någon annan. Om inte jag har det fokuset eller den balansen i mig, då kan jag faktiskt inte ta ansvaret och hjälpa någon annan heller. Nej. Och det är ju det vi ofta saknar som människa. Vi har tappat det. Och där har vi ju hästen till att hjälpa oss. Fast jag tror inte det är så konstigt heller, därför att fokuset är ju oftast på att vi ska träna hästen. Ja, precis. Alltså när det gäller balansen och sittsträning har vi ju till exempel. Om vi tittar på hur sitter jag på hästen? Sitter jag rakt och inverkar jag på rätt sätt med balansen, hjälperna och sådana saker? Och det är ju jättebra, för det är ju en jätteviktig del i samspelet med hästen när man sitter på hästryggen. Men den här balansen, den inre emotionella balansen tror jag inte att vi pratar jättemycket om. Nej. Det finns ju de som pratar om andningen, hur viktig den är till exempel. Och det är ju en jättestor del i att hitta vår inre balans. Det har ju också haft en häst, och mamman till den här 15-åringen, hon var otroligt sensitiv. Men hon var inte svår på det viset som 15-åringen då. Hon hade lite andra saker. Hon var väldigt rädd för människor och hon var framförallt rädd för män och verktyg. Så hon hade ju fruktansvärt jobbigt med hovslagningen och sånt där under många år. Det vart mycket bättre, men det gick aldrig helt ur. Hon var otroligt explosiv på sitt sätt, men hon hade sin energi framåt, inte åt alla håll liksom. Nej. Så hon sprang och sprang och sprang. Med följden att hon var ju väldigt mycket dragen i munnen. Ja. Och jag förstod ju det, att hon hade blivit det, men jag hittade inte heller något sätt att få stopp på hästen i början. Nej, vad ska man göra när man Vad ska jag sitter där? göra? Det blir ju livsfarligt till slut. Ja. Så då tog jag också hjälp av en jätteduktig dressyrtränare som vi hade här, som jag tycker vi gjorde ett fantastiskt jobb. Hon såg verkligen hästen och mig och hjälpte oss. Så att det vart jättebra. Sen fanns det ju kvar i henne att hon kunde hamna där. Och det var ju att balansera då energin så att hon inte gick över den här gränsen, för då vart hon ju okontaktbar. Och det tror jag många kan känna igen, som till exempel har åkt runt på travhästar eller andra heta, fullblod kanske, eller Ja, Swiss. Och att balansera det där så att man inte går över gränsen, det vart ju hela tiden det jag fick göra då. Men det var ju jätteviktigt med min andning. Så fort jag höll andan, då flyttade jag direkt över det på hästen, och då var jag mer stressad och gick över i det. Så det var en otrolig lärdom där i kroppsmedvetenhet, att verkligen andas. Så även om hon börjar hitta på saker så måste jag andas och känna mig lugn och balanserad. Blir jag rädd så kan jag ju inte lura hästen att jag inte är rädd, men jag kan ta ansvar för min rädsla. Vilket gör att hästen känner att jag tar ansvar för min rädsla. Hon kanske inte förstår vad det är jag gör riktigt, men hon känner att jag tar ansvar för rädslan och inte låter den bära iväg med mig. Vilket hästarna också gör på olika vis. För en del hästar, de går ju fram och undersöker vad som är farligt, medan andra direkt vänder på klacken och drar. Och i vissa situationer så vänder ju alla på klacken och drar. Det beror ju på parans natur. Och hur de smittar varandra, man Exakt, säger. Ja. det har vi väl alla varit med om någon gång. Om en häst Ja. blir rädd, då drar alla iväg liksom. Allihopa, ja. Absolut. Så där fick jag ta mitt ansvar då. Att inte låta rädslan dra iväg med mig när det händer saker, utan andas lugnt, sitta och så ta ner min energi. För då hjälpte jag ju henne att ta ner hennes energi. Precis, Och det blir precis. också ett sätt för mig att ta ansvar för flocken. Det förstod jag inte då, men det har jag förstått sen. Ja. Så de lär oss så mycket, hästarna, genom sina egna personligheter, genom sina egna svårigheter som faktiskt också hästarna har i samspelet med oss människor. För som häst behöver det inte vara en svårighet i samspelet med andra hästar, Nej. utan det är ju när vi kommer in i bilden. De här introverta hästarna kanske kan klara sig jättebra i naturen. Jag vet inte, men antagligen har ju de sin roll att fylla i en stor flock. Men hos människan blir det svårt. Ja. Extremt svårt. Ja.
Ja, det är inte så konstigt att många säger det att hästtjejer är bra på många jobb. För att vi lär oss att öppna upp och ta in de här känslorna som man också behöver i samspelet med andra människor. Det handlar ju också om att möta människan där människan befinner sig i en coachingsession till exempel. Inte den människan som jag har en förväntning på att Nej, den ska vara. precis. Och där behöver ju jag skala av alla mina förväntningar för att kunna vara i mitt autentiska jag och bara möta det som kommer där och då. Och inte gå in i någon slags intellektuell snurra av förväntning att den här personen har varit med om de här sakerna och därför beter de sig på det här viset. Det är ju totalt irrelevant i frågan. Ja. För människan är ju inte sina, vad ska man säga? Människan är inte sina erfarenheter och människan är inte det som jag tror utifrån den kunskap jag har. Och det är lika med hästarna. Jag kan Ja. ju gå in i en flock med hästar som inte jag känner och kan känna mig väldigt så här. Jag har ganska stor integritet då. Jag vill inte släppa in kända hästar hur mycket som helst nära inpå mig. Och det är någonting jag har lärt mig med åren. Det hade inte jag som barn till exempel. Då var man kröp ju under magen på alla hästar och det var liksom. Ja. Det fanns ju ingenting som var farligt. Nej. Fast det var ju det. Det kunde ju hända saker då också. Men nu har jag en annan integritet och jag vill inte släppa kända hästar nära inpå mig bara så här pang. Därför att då, vissa hästar, de har inte respekten. Nej. Hästar är vänliga varelser i grunden, men de har mer eller mindre respekt för oss människor. Och jag måste ju då visa, det här är mitt space. Ja. Jag vill inte att du går in här. Inte just nu. Nej. Men sen om du ber om lov med sänkt huvud och liksom får jag komma in? Ja, absolut, varsågod, kom in, klapp, klapp, hej, vad trevligt att träffa dig. Men inte den här som bara manglar sig in och trycker Nej. sig på liksom. För det är ju också, som jag ser i alla fall, det är också ett sätt för hästen att testa mina gränser. Att testa om den ska respektera mig eller inte. Och det är lätt att glömma bort när vi vill vara väldigt snälla med våra djur, liksom. Ja. För så här gör hästarna med varann. De Det gör testar ju de. hela tiden. Ja. Och kommer in en ny individ i en flock, ja men då blir det en ny testperiod där alla ska hitta sin plats. Och då kan ju allting möbleras om ganska Ja. snart. Tar man bort en individ, samma sak där, det händer, då blir det en stor ommöblering igen. Och hästarna testar ju varandra på det här viset. Och det är ju också energin. Ja, precis. Jag har en annan upplevelse där jag var otroligt sjuk, utbränd. Jag hade ingen energi kvar. Då hade jag ju också den här hästen nu som är 15, Tequila heter hon, kan jag säga. Hon kände ju inte min energi. Nej. Med följden att jag råkade illa ut. Jag kom i vägen när hon skulle varna den andra hästen i hagen. Och jag tänkte inte, jag gjorde någonting så urbota korkat. Och det gör vi ibland när vi inte tänker och vi inte mår bra. Jag gick med en hink med mineraler och det var någonting som heter magbalsam som jag tycker är jättebra. Det är örter för magen som är jättebra att stärka på våren. Då hade jag gjort det till den här islandshästen först, för han hade lite taskig mage. Så tänkte jag, ja men tequila kan också få lite. Och så går jag dit och ställer mig i hagen. Men kopplar inte att här har jag två dominanta hästar i den här hagen, det visste jag. Båda två var väldigt dominanta. Och gå in med mat till två dominanta hästar, det kan nog de flesta lista ut. Vad händer? Jo, det blir en fight dem emellan om den här maten. Och jag blir ganska obetydlig i sammanhanget. Och där i det tillstånd jag befann mig i så sände jag ju ut noll energi. Jag hade ju ingen energi runt mig, liksom. De kände Nej. ju inte av mig. Så jag kommer i vägen och hamnar i skottlinjen och blir av med en del av min överläpp. Åh, fy. Det är helt fruktansvärt. Men jag kan någonstans inte klandra hästen. Därför hon Nej. kände inte av min energi och det var Nej. jag som tog ett väldigt dåligt beslut att gå in med den här hinken i den här flocken med två dominanta hästar som jag var medveten om. Ja. Så det här med energi,
Det är ju hästarnas språk. Absolut. Och därför behöver vi lära oss när vi håller på med hästar. Ta ner energi när det behövs, ta upp energi när det behövs för att möta. Och då kan vi göra så mycket med bara energin. Vi Ja. måste inte använda en massa hjälpmedel. Nej, Ibland behövs precis. det för vi är kortare, vi är inte lika snabb, vi väger inte lika mycket. Så jag använder en stick då, alltså som det är som en hård pinne kan man säga, orange. Så Parelli Natural Horsemanship, människor vet ju precis vad det Ja. här är. Och så är det en string i änden som gör att jag kan slå den i backen till exempel. Eller jag kan nå hästen på rumpan mjukt och fint och be den kom till mig. Ja. För att jag blir längre då, eller lika lång som hästen, och då blir vi också likvärdiga. Det är ju inte för att jag ska använda den i dåliga syften, liksom. Men Nej. ibland måste jag vara tydlig. Och då kan jag vara det med den på ett sätt som min kropp och min kroppsenergi inte alltid räcker till. Men Precis. ibland räcker det. När jag gick ut och stoppade bilarna på vägen, då tog jag ju upp min energi också. Och Ja. bara, stopp, ni måste stanna här nu för den här hästen. Och det är också för att de vill inte ha 600 kilo häst i vindrutan. Nej. Så jag tog ju faktiskt ansvar för dem också. Om man ser det på det viset. Ja, tiden springer iväg. Och ja, det är fantastiskt. Vi kan ju prata i hela veckan tror jag. Ja, men det är helt underbart att just den här saken tar upp det med energin och samspelet och allt detta. Jag tycker det är så väldigt intressant. Och det är ofta något som vi också är överens om att det kommer ju sällan upp när man tänker på ridlektioner och dressyr eller hoppning och alla de här frågorna. Utan samspelet är ju grunden i det hela. Och har man inte den så har man svårt för att vara med hästarna. Ja, det blir ju problem. Men Så. man får ju vara hoppfull och tänka att man får lära sig då av de problem som uppstår helt enkelt. Det måste man ju, för det är ju inget man får medfödd. Utan det är ju en grej som kommer efter många år tillsammans med hästarna och studier och se vad andra gör och ta in intrycken och möta olika hästar också. För att ja, det kan vara svårt. Har man bara en häst så kanske inte man får samma känsla om man säger så. Man kan ju bli expert på just den typen av häst. Absolut, ja. Och det är ju jättebra. Det är ju jättefint att ha den förmågan att bygga någonting så fint med en häst. Det är ju jättefint. Men man lär sig så otroligt mycket när man möter många olika typer av hästar. För det finns alltid en ny häst där ute att möta. Det gör det. Ja. Ja, tack så hemskt mycket för att du kom idag. Väldigt, väldigt intressant. Och om nu folk vill ha tag på dig, har du en Facebook-sida eller en hemsida eller någonting där de kan Ja, nå jag har dig? faktiskt, jag har ingen hemsida, för jag är inte så bra på sånt och jag har inte, nej, jag har inte lagt pengar på att leja någon som gör en hemsida åt mig, men jag har Facebook-sidor, flera stycken. Jag har ju, det jag pratade om i början var ju att jag har ett litet bed and breakfast där hemma och den heter Östli Bed and Breakfast på Facebook. Jag vet att där la jag upp lite grann om vilka tjänster jag har. Till exempel healing coaching, walk and talk. Man kan komma och bo och kombinera till exempel med coaching healing. Sådana saker. Hästunderstödda insatser. Jag har bland annat gått utbildning till hästunderstödd coach hos Sylvia K. Persson. Och det var en fantastisk upplevelse. Det öppnade ännu mer i mitt... Jag fick fler pilar i mitt koger kan man säga. Ja, precis. Och det öppnade upp ännu mer förståelse för den visdom hästarna faktiskt har och som de gärna vill ge oss. Så det var en fantastisk utbildning, verkligen. Och där handlar det också väldigt mycket om den emotionella intelligensen. Det finns utbildningar där man lär sig mycket i hästunderstödda insatser som inte jag har gått, men
Jag tror att den här utbildningen var väldigt specifik i just den emotionella intelligensen. Och sen var det såklart massor med teori också, men det var väldigt bra. Men jag har ingen specifik sida som handlar om just det, men däremot så har jag en sida som heter Helande möten. Och den sidan är ganska ny. Jag har pratat länge om helande möten, för alla möten ger någonting. Och det går alltid åt båda håll. Så det är någonting som jag pratat om i många år. Men nu först har jag skapat den där sidan, och det känns som en sida som jag kommer bygga vidare på. Så där kan man nå mig. Jag har lagt upp något exempel i ett möte med en häst till exempel, där jag har fått hjälpa hästen vidare genom sina trauman. För hästar har ju svåra upplevelser, precis som vi. Så den har jag. Sen har jag min vanliga privata Facebook. Den är helt öppen, så jag döljer ingenting. Jag är den jag är. Sån är jag. Underbart. Sen är jag en av tre som startade Mera häst, en ekonomisk förening, tillsammans då med Sylvia Persson och Jeanette Kobylsäck. Det handlar just om det här med att hästarnas visdom, att vi vill hjälpa till, att det ska nå ut och att det ska finnas, vad ska man säga, en knutpunkt för alla som vill jobba med de här hästunderstödda tjänsterna och aktiviteterna, där vi tillsammans kan skapa någonting stort. Fantastisk, fantastisk. Tack så hemskt mycket för idag. Tack för att du kom. Och tack alla ni där ute som har tittat och lyssnat på detta. Och bli gärna prenumerant på den här podcasten, för att det hjälper mig att komma vidare och hitta nya intressanta människor. Så tack så mycket för idag, och vi hörs och vi ses. Tack så mycket.